Malin Medelberg tränar Söröje. Och för första gången på många, många år så var det derby här på Söröje IP. Och Söröje spydförening. Yes. Ni dänger store systrarna i Lunda. Det blev så idag. Ja. 1-0. 1-0. Ja. Ja. Det är chanser åt båda håll idag. Det är en jämn och tät match. Precis som ett derby ska vara. Ja. Fast jag tyckte ni var överlägsen på målchanser. Ja, vi hade några heta faktiskt. Lite tråkigt att inte få utdelning på det. Men de är tuffa och de är där Njurunda idag också. Så att det är ett mål i baken hade kunnat ge en annan matchbild, tänker jag. Jag tyckte ni släppte inte till någonting bakåt. Nej, vi har en otroligt stark linje där bak som styr. Men mästaren Tova Stolt skulle jag säga. Ja. Mästarinnan. Hon var ju duktig när hon spelade Njurunda också. Ja, riktigt duktig. På den tiden så hon fick ju vara med och dänga sina gamla lagkamrater. Ja, men precis. Ja, som jag sa sist, vi är 11 stycken som bor på 11 plus jag själv bor ju på byn här. Så att det är roligt. Det är därför det ser ut som det gör idag på läktarsidan också. Jag vet inte om de har räknat något. Men... Nej, jag tror det var över 300 personer. Ja, det är galet. Men det är derby också. Så att... Ja, det är första säsongen ni kör. Ja. Det är liksom ett litet försöksår. Många av tjejerna har spelat fotboll tidigare, men kände nu att efter några år att man ville dra ihop kompisgänget. Det är lite det där. Många är ju, grunden är väl födda 01, 02, 03, 04 skulle jag säga. Sen så har vi några som är över 30 som gör ett jättejobb också. Ja, och så att framförallt att det spelas fotboll igen på Söröjp. Ja. Det är ju glädje. Jag har ju spelat här själv i barnsåren. Ända till jag var 15 år faktiskt när jag bytte mot Söder. Ja, Söder hade ju bra damlag på den gamla goda tiden. Ja, gud, absolut. Vi hade ett jättebra gäng. 75-erna var det. Födda 75 då. Jag född 76. Var den enda, tror jag, i Njurunda som var född 76 som spelade fotboll av tjejerna. Därför hängde jag med. Då bodde också ledaren på byn här då. Kalle Martinsson hette han. Okej, okay. Ja. Ja. Syrran har också spelat här så att hon är med också. Det är hon och jag som delar på ledarskapet. Ja, så har ni döttrar med och spelar också. Ja, men precis. Min Maja är med och spelar. Och Lea spelar faktiskt. Lindas dotter spelar i Njurunda där, IK. Så att hon spelar andra lag. Var hon med idag? Nej, hon var inte med. Hon är skadad. Hon visste att hon inte skulle... Ja, nej. Hon har en skada så att hon har inte kunnat spela på en längre tid. Men hon har spelat en Njurunda under tiden här så att hon var inte med riktigt när vi startade upp. Vi får se nästa år hur det blir om det lever kvar. Det får vi verkligen hoppas. Ja. Men nu ska ni ta er B-slutspelet. Ja, blev det så? Jag vet inte. Är det B eller A eller? Nej, det är A-slutspelet. Det är de som kan gå upp till tvåan. Ja. Och B-slutspelet. Fast jag tror att med vinsten, nu så blev jag osäker hur tjejerna snackade. Jag har inte haft så bra koll själv. Jag kände nog att vi går in och gör det bästa av den här situationen. Och att spela, få lite mera, lite lättare matcher i benen är ju bra för oss. Men nu snackar de faktiskt om att vinst idag ska ge avslutspel. Men jag vet inte. Ja, det var lite märkligt. För söndag så har Åker hade en avgörande match. Och där ledde Sund med 3-1. Ja, men det är den andra serien det. Är det den andra serien? Ja, det är den andra serien. Vi spelar i tvåan. Det är svårt. Varför inte dela upp i östra och västra så har man kunnat ha bättre koll? Ja, precis. Jag tänker att det får bli som det blir. Vi kommer att fortsätta köra och vi kommer att fortsätta att träna och ha glädjen. Många av våra spelare säger själva nu att ja, men det är så här det ska vara när man idrottar. Det ska vara glädje och det har vi verkligen just nu. Ja, och det är alltid roligt om man vinner. Ja. Extra roligt om man vinner naturligtvis. Framförallt i derby. Ja, men absolut. Och nu har vi ett par vinster och vi har en oavgjord också. Så att, ja, jag skulle säga att det är på gång. Ja, men det låter bra då. Och nu börjar jag få upp lite flås också på tjejerna. De hade en väldigt kort försäsong. De bestämdes ju ganska snabbt här och det var ju typ ja, knappt en månad ska jag säga. Ett par, tre veckor som de körde försäsong. Ja. Det indikerar Pia att batteriet börjar ta slut. Så japp. Att, vi får gratulera till segern och önska lycka till. Tack så oavsett mycket. Om det blir A eller B. Ja, men vi får kolla på det nu. Ja, får jag göra det när jag kommer. Ja, precis. Tack ska du ha. Tack för idag. Tack. Tack.